Öresundsbron och vårdnadsbidraget. Hur långa långbänkar klarar vi svenskar? Nu kommer de ut ur sin slutna värld med hjälp av musiken. Och den eviga flickhjälten Kitty Drew har jagat skurkar i 63 år. Nu hamnar hon själv under luppen. Nyheterna den här fredagen har dominerats av två stora och långdragna politiska frågor. Vårdnadsbidraget har till sist klubbats igenom i riksdagen efter Ny Demokratis alla piruetter. Och Öresundsbron bollas ett varv till. Idag fick brokonsortiets miljöberäkningar bakläxa av vattendomstolen. Beslutet om bron skjuts upp flera månader till och kan kanske bli en valfråga i alla fall. Vi ska berätta mer om det, men först, vad innebär det när viktiga beslut drar ut på tiden så här? Det finns de som hävdar att den svenska långbänken kan skapa en grogrund för populism eller till och med fascism. Långbänk, gammal väggfast lång träbänk, bildligt, dra ut på, förhala. Det var Torbjörn Fälldin som myntade ordets politiska betydelse på 70-talet. Lugnt och eftertänksamt skulle politikerna väga för och emot för att fatta de klokaste besluten. Att det tog tid fick man räkna med. Långbänk var från början ett positivt ord med bondsk klang. Det är ju i grunden någonting ganska, ska man säga, sympatiskt. Det här att man vill att alla som är berörda om en fråga verkligen ska få chansen att i lugn och ro säga sin mening. Men idag är det inte ordet långbänk så där väldigt positivt i klangen. Nej, man kan väl säga att i och med Fälldinregeringarna så kom hela ordet att fläckas ned och bli någonting ganska negativt. Att förknippas med handlingsförlamning och sådana saker. Är det mer handlingsförlamning då? Mer segdragning idag än tidigare? Ja, det tror jag man kan säga ganska säkert. Och det sammanhänger ju med att det parlamentariska läget är mycket mer låst och blockerat än tidigare. Vi har svaga regeringar. Långbänkarnas höjdare är vårdnadsbidraget som varit med i den politiska debatten sedan tidigt 60-tal. 1962 kallade vår moderata talman Ingegerd Troedsson vårdnadsbidraget för kommunistisk ideologi. Idag låter det annorlunda och fortsättning kommer att följa. Frågan om Öresundsbron har också harvat sedan 60-talet och slutet kan väl ingen riktigt skönja efter dagens bakläxa. Husläkarreformen och kärnkraften platsar lätt på långbänkarnas 10 i topp. Stridsäpplen sedan 70-talet som inte begravts. 20-30-årigt ofullbordade politiska symfonier är en fara för demokratin, menar Tommy Möller. Blir det för mycket vad man kan kalla för långbänkar så kan man nog säga att tilltron till det demokratiska systemet riskerar att minska. Och det är klart, ser man det historiskt så är det ju också de gånger som demokratiska nationer har gått i graven så har det ju varit till följd av att man har varit förhandlingsförlamad. Då kommer fascisterna. Då kommer kraven på kraftfulla ledare, på handlingskraft och inte massa prat. Dagens långbänk nummer 1, Öresundsbron, skjuts alltså upp igen efter att vattendomstolen idag för andra gången kommit med nya krav. Domstolen underkänner brokonsortiets miljöberäkningar. Det är därför nu ej visat att en nollösning med de förutsättningar som domstolen uppställt kan uppfyllas. Till allas förvåning underkänner alltså domstolen brokonsortiets påstående att bron inte stoppar vatteninströmningen. Och domaren Peter Brusewitz kastade därmed tillbaka frågan delvis olöst till det av beslutsångest drabbade kanslihuset. Det här ligger ju hos regeringen nu. Och nu får ju de bedöma med utgångspunkt från tidigare material, detta material, hur de ska hantera den här frågan. Nej, det är nog inte så lätt att veta hur den fortsatta hanteringen av brofrågan blir. Carl Bildt tror inte att vattendomstolen ska behandla frågan igen. De begär ju inte att få det tillbaka till sig, utan de säger att det ska redovisas till regeringen. För Carl Bildt var förstås vattendomstolens yttrande en missräkning och han var kritisk mot brokonsortiet. Det är klart, det hade väl varit enklare om jag uttrycker saken med en viss försiktighet om samtliga de beräkningar som finns hade redovisats för vattendomstolen. Så att vi inte hade behövt vara i den här situationen som vi är nu där det behövs kompletterande beräkningar. Brokonsortiet, som aldrig verkar få sitt efterlängtade klartecken,
lovar nu förstås att snabba på. Hur lång tid kommer det att ta att göra den här brev? Ja, jag kan inte säga det exakt, men det kommer vi att göra mycket raskt och vi kommer att lämna det inom kort. Och vi kommer att lämna det till regeringen som vattendomstolen vill. Ja, för Carl Bildt och för brokonsortiet är det förstås ett nederlag. Men miljöminister Olof Johansson var nog väldigt nöjd med att ha det här beskedet i fickan när han mötte sina gräsrötter ikväll. Även om centerpartisterna i Örnsköldsvik inte hör till brons allra hårdaste motståndare. Öresundsbron, vad tycker ni om den? Ja, vad tyckte om den? Den bygger den på det bredaste stället. Hur intresserad är man av Öresundsbron här uppe? Ja, man är väl rädd för att man får lov att betala en massa kostnader som man inte ser att nyttan överväger. Det är rekordmånga centerpartister som kommer till den årliga vårfesten här i Örnsköldsvik ikväll. Och huvudattraktionen är förstås Olof Johansson. Han har ju sagt att en nollösning ska det vara. Fortfarande har man inte kommit fram till någon nollösning. Tycker du att han har manövrerat skickligt här mellan blindskären? Ja, det har han gjort. Hur har Olof Johansson skött ärendet? Taktiskt. Ja, han har ju lyckats att driva frågan längre. För hade det blivit ett beslut då hade det säkert blivit ja till bron. Redan i januari? Redan i januari, ja. Vilka reaktioner får du när du träffar folk? Ja, de är väldigt positiva. De är glada. De förstår att vi försöker göra ett bra jobb. Och det här är naturligtvis ett kvitto på att vi har legat rätt, så att säga, att ställa de här hårda miljökraven på Öresundsförbindelsen. Är du nöjd idag? Ja, jag tycker att det här som har hänt är bra. Är ni stolta över honom? Ja. En annan långbänk som tröskats i 30 år klubbades idag igenom i riksdagen till sist. Det blir vårdnadsbidrag till slut, trots, eller ska man säga, tack vare Nydemokratis piruetter. Här kommer han, Skarabert, för att ge sitt bidrag till den demokratiska processen. Och säkert är det slutfasen av ett märkligt gästspel i svenskt riksdagsliv. Vårdnadsbidraget räddas tack vare det totalt söndrade Nydemokratiska partiet som idag företräder tre olika linjer i omröstningen. Hur kan du vilja leda denna sargade församling vidare? Varför? Den här sargade församlingen är folkvald och den kan man inte göra någonting åt. Det händer mycket historiskt här. Men jag menar, det är ganska intressant med Harriet, därför hon lägger ner Nydemokrati. Hon ser till att Socialdemokraterna kommer tillbaka. Ian får skylla sig själv och vi får skylla oss och alla får skylla varandra. Det bästa man kunde gjort idag var att lägga ner rösterna allihop. Och lägga ner partiet? Ja, nästan. Nästan nedlagt, ja, det var väl dagens sanning. Och vårdnadsbidraget, ja, det försvinner i stort sett omgående om Socialdemokraterna kommer till makten. Men varför hällas molk i Svenssons segerbägare en lyckodag som denna? Äntligen har målsnöret sprängts. Han såg lite trött ut och hade lite mjölksyra i vaderna här under några metrar på upploppet. Men så småningom så såg han att nu kommer de att ta hem medaljen. Och så la han på ett kol och nu är det i hamn. Efter ett maratonlopp som har varit i 30 år. Ja, det skulle vara kul att ha med nu. Ja, Alf Svensson om inte annat. Ja, just att det. Att sitta med nu de här veckorna när vi genomför det här. Han kan gå på kursen då. Nej, på försäkringskassorna jublade man inte direkt idag. Här finns det redan arbetsuppgifter så att det räcker att bli över. Till det ska nu läggas hela systemet med det nya vårdnadsbidraget. Och så fort klubban föll i riksdagen idag så började telefonerna ringa. Handen på hjärtat, hade ni hoppats att det skulle bli något vårdnadsbidrag? Ja, det är väl svårt att säga. Vi vill väl i och för sig ha arbetsuppgifter här på Försäkringskassan. Men vad vi inte ville, det var att ha så här kort om tid på oss. Föräldrar som har barn mellan 1 och 3 år kommer nu att få 2000 kronor i månaden om man inte har kommunal barnomsorg. Pengarna beskattas. Avdrag får göras för privata barnomsorgskostnader. Den som har kommunalt dagis 30 timmar i veckan får inget bidrag alls. Utnyttjas dagis 16 till 30 timmar blir bidraget 700 kronor i månaden. Och upp till 15 timmar stannar det på 1350 kronor i månaden. Men vi kanske inte hört det sista ordet i den här frågan än. Om Socialdemokraterna vinner valet tänker de riva upp vårdnadsbidraget. Tidsplanen för åtal i barnporrhärvan spricker.
Statens biografbyrå som har i uppdrag att granska filmerna kommer inte bli klara i slutet av augusti som planerat. Härvan har blivit för stor. Av de 2500 filmer som beslagtagits har man bara hunnit granska 300. Nästan 100 000 svenskar lider av någon form av demenssjukdom, till exempel Alzheimer. Många har svårt att uttrycka sig och en del har helt försvunnit in i sin egen värld. Men det finns ett sätt att locka fram språket igen och skapa kontakt med musik. De är gamla och trötta, patienterna, eller de boende som personalen kallar dem, på Apelgården, en del av Sandbyhovs sjukhem i Norrköping. Här på avdelning 51 lider de boende av åldrandets olika sjukdomar. Det är sådana som dels är väl dementa, gravt dementa, och de flesta har också en fysisk sjukdom. De kanske har diabetes som de kan sköta själva, eller att de allmän ålderssvaghet. Är de medvetna om vad som händer runt omkring dem? En del är det, en del är det inte. Här finns 88-årige före detta fiskaren Einar Stolt. Väverskan Beda Wallberg är 98 år. Och så 86-åriga Julia Norman som ser så allvarlig ut med sitt fina pärlhalsband och håret uppsatt i knut. Snart kommer flickorna och spelar och sjunger här för er. Ja, jag har inte kan sjunga så bra. Nej. Du kan inte sjunga så bra. Kan du det, Anna? Va? Kan du danke lite och så enkelt? Kan du sjunga? Ja. Ja. Hur står det till med dig? Trivs du bra här? Mm. Trivs du här? Mm. Nej, orden tryter för många av de boende på 51an. Demenssjukdomarna har brutit ner förmågan att kommunicera. Men det finns ett sätt att nå in dit orden inte hittar. Musik. Birgitta Andersson och Ingrid Mikaelsen är musikterapeuter. De är anställda av Östergötlands landsting. Musikterapi är något helt annat än att bara underhålla en samling passiva patienter. Musikterapi är ju en slags behandlingsform. Att komma åt det som är tillstängt i en människa via musiken istället för med talet. 98-åriga Beda har inte varit intresserad av musikterapin. Jag är för gammal, jag vill dö, har hon sagt. Men idag är hon med. Och vad händer? Några i personalen gråter när de hör Beda sjunga. En människa som sitter där och kanske är avvokt inställd till ord. För det kan man värja sig ifrån. Men det är svårare att värja sig mot en ton, en klang, när ord förbinds med en liten melodi. Det är det som är så fantastiskt. Birgitta och Ingrid anstränger sig för att nå fram. Men Julia är fortfarande lite svårflörtad. Einar däremot är med på noterna för en stund. Och till slut kan inte heller Julia stå emot musikens makt. Men tyvärr måste vi berätta att både Ingrid och Birgitta, de två musikterapeuterna, har blivit uppsagda. Norrköpings kommun som nu ska ta över ansvaret för äldrevården anser inte att de har råd att betala musikterapi. Och natten till idag avled Jackie Kennedy, Amerikas okrönta drottning. I natt 4:15 svensk tid omgiven av sina barn och närmsta släktingar dog Jackie Kennedy Onassis. För många förblev hon under årens lopp den drottning USA aldrig haft. Först gift med president John F. Kennedy. Änka efter mordet i Dallas. Och därefter gift med skeppsredaren Onassis.
I morse samlades sörjande utanför porten i New York där hon levde sina sista år och arbetade som förlagsredaktör. Och det nuvarande presidentparet sällade sig också till de sörjande. More than any other woman of her time, she captivated our nation and the world with her intelligence, her elegance and her grace. She will always be more than a great first lady. She was a great woman and a great friend. And all of us will miss her very much. Thank you. Idag inträffade den första incidenten i Gaza sedan den palestinska polisen tog över kontrollen av området. Två israeliska soldater dödades vid en gränsposteringen i Gazaremsan i morse. Attentatsmännen körde förbi i en bil och sköt på nära håll mot soldaterna. Sen fortsatte bilen in på palestinsk kontrollerat område. Både islamiska jihad och fundamentalistiska Hamas har tagit på sig ansvaret. Israel svarade med att stänga gränsen under 9 dagar, ett hårt slag mot de 2500 palestinier i Gaza som arbetar inne i Israel. De bosniska serberna anklagar nu åter FN för att stödja muslimerna och smuggla vapen för den svarta marknaden. I TV visar man igår ett FN-befäl som tvingas be om ursäkt för att han försökt forcera en vägspärr för en vecka sedan. I realize that by my actions, but your son doesn't want to talk to me. I have insulted. Uvredio. Rogatitsa brigade. Rogatitsa brigade. The army of the Republic of Serbia. FN avfärdar anklagelserna som propaganda. We are very much surprised that they use this so-called confession after more than a week, where everybody can see that it's a forced confession and given at gunpoint. The allegations are not true. Nu ska det handla om en av barndomens riktiga hjältinnor. För mig och för miljoner andra kvinnor. Kitty Drew har löst mysterier i över 60 år till alla flickors förtjusning. Nu hamnar hon själv under förstoringsglaset. I sitt hemland USA heter hon Nancy Drew. I Frankrike Alice, i Tyskland Susanne och i Sverige är just nu en amerikansk journalist på besök för att berätta om sitt forskarämne. Kenny can do anything better than anyone else, and she doesn't have a sense of humor. One characteristic is that she's really not quite real. She's so perfect that at most one could hope to be as good as she is. Det här är Mildred Benson som skapade Kitty 1930. Efter det har spökskrivare från hela världen dolts bakom pseudonymen Carolyn Keene. Kitty själv förblir 18 år. She originally was 16 years old and since she had a car, and in some states in the United States, people can't drive at the age of 16. They changed her age to 18 so that she could drive in every state. På 40- och 50-talet var hon en förebild för kvinnlig frigörelse. I 90-talet kan hon till exempel lösa nyhetsmysteriet där en nyhetsuppläsare hotas till livet. Kitty spanar förklädd till praktikant. Men Kitty har själv utsatts för hot. During World War II in Norway she was considered un-German or anti-German and was on a list of books that shouldn't be circulated. Apparently the conclusion was that she was too American. Hon har spridits från generation till generation och blivit ett begrepp. The name appears in stories or in references to other things when quite often in news in the United States, if a story refers to a curious woman, someone will say, "What are you, Nancy Drew?" Nå, ska Kitty lösa nyhetsmysteriet? Plötsligt, mitt i programmet, hörs en ljudlig smäll. Sen blir allting svart. Ja, det där mysteriet kan ni få fundera på ett tag. Svenska damlandslaget i basket gjorde ett genombrott idag då normalt överlägsna Bulgarien besegrades med 78-35. Segern beskrivs som en av svensk baskets största framgångar och innebär i praktiken en plats i EM-slutspelet nästa år. Just den här tiden på året brukar vara en plåga för alla björkpollenallergiker. Men i år har också björkpollenallergikerna kunnat njuta av våren. Alla gick och väntade på den där vanliga pollenexplosionen. Men ingenting hände.
Palynologiska laboratoriet i Stockholm räknar pollen och har hand om rapporter till allergiker. Och det blev aldrig mer än 44 stycken björkpollen under en dag i fällan den här våren. Förra året var det högsta antalet 7000. Och efter förra årets extremt höga halter så orkade björkarna helt enkelt inte blomma på samma sätt i år. Men det finns en till anledning. Det finns en insekt som heter björkskottmal vars larver bor i björkhängen. Och de övervintrar i björkhängen. Och de få hängen som bildades i höstas, de blev invaderade av den här mallarven. Björkskottmalens härjningar känner man igen på de ihoptorkade och deformerade hängena som inte har något pollen att släppa ifrån sig. Pollensäsongen är i det närmaste över nu i södra och mellersta Sverige och i de norra delarna av landet har den knappt börjat. Det blir inte så mycket gräspollen heller tydligen. Nej, inte än. Det väntas låga eller måttliga halter av gräspollen i södra och mellersta Sverige nästa vecka. Pingstvädret har vi i prognosen strax och till Västerviksborna till exempel så kan jag nog lova lite bättre väder än förra året i alla fall. Då följde 22 mm regn på pingstafton där och 20 mm på annandagen. Men det är inte bara ni som har bättre tur i år. Nu går vi ju in i hänryckningens tid heter det. Men det räcker inte att bara vara hänryckt för den som vill ha ett riktigt tjusigt pingstbröllop. Sötbrudpar kommer hit och de har alltså inte ordnat någonting med en prästkyrka. Så har vi då ett, man kan säga ett formulär som vi går igenom tillsammans med brudparet. Och vad är det ni vill ha hjälp med? Hade man vetat att det var så här mycket, då hade man inte gjort det. Då, då ska man alltså, man ska bara åka iväg. Båda två gör det hemligt och sen komma hem igen. Va? Vi koncentrerar oss på bruden och brudens utstyrsel till bröllop. Och en klänning då alltså med mycket spets och pärlor behöver nödvändigtvis inte kosta mycket pengar. Det finaste är det ju att välja en matchande sko i materialet som klänningen är i. Mm. Och det finns det i satäng då, blanka skor, och det finns i siden. Men man måste ha någonting som skjuter upp ysten, och det gör korsett. Underkjol, vi har ju krinoliner då, som man har under. Här har vi också då hårpynare från 198. Blommorna är ju det där lilla extra smycket. Så det är ju viktigt att man har liksom känner att det är precis rätt, att det är min grej. I dagens läge får man räkna med att en riktig bukett som är bunden i oasis och där man vet då att det är hållbart, att den ligger mellan 800 och 1200 kronor, ett normalt pris. Vilken del är viktigast på bröllopet? Är det klänningen eller är det middagen om du tar en enstaka del? Det viktigaste är väl att man blir gift med den man älskar. Det är någonting som kyrkan har instiftat. Det ska vara så här jobbigt bara för att man ska bara orka gifta sig en gång i livet. Va? Man kommer aldrig skilja sig. Man orkar inte gå igenom det två gånger. Inte en chans. Va? Inte en chans. Det är det jag vill ha. De där två verkar ju inte som de bryr sig om nyheter imorgon. Men för alla er andra som vill veta vad som händer i världen så är vi tillbaka som vanligt 19.30 och 22. Jag heter Dominik Forsberg och jag kommer från Kiruna. Världens populäraste skönhetstävling. Hon gör ju sitt bästa förstås. Världens vackraste kvinnor. Jag är väldigt här förväntansfull och ser fram emot det. Världens tjusigaste show som sänds över hela jorden. Jag hoppas att jag har med mig lite norrländsk lång, det lär jag behöva. Håll tummarna för Dominik i Miss Universum, lördag kväll 21:15. På onsdag ställs de till svars i regeringen. TV4. I en direktsänd debatt och utfrågning synas regeringen i sömmarna. 1000 dagar med Bild, onsdag 5:00. Och då får ni också höra de senaste telegrammen med Lelle Printer. Mm.
Henke Larsson. Blir det någon VM-mål i sommar? Räkna med det. McDonalds VM-mål, Big Mac och Company, nu 34 kronor. I'm singing in the rain. Roslock, när du vill att det ska regna. Vad betyder V75 för dig? Ja, det är väl vad korpen är för dig, antar jag. Motion. Vem vinner Elitloppet i år? Evi Palm kanske. Hon är väl bra på långdistans. Nästa fråga. Gör en kall sås med Abbas ishavsrom, crème fraîche och en skvätt vitt vin. Pressa i lite lime. Stek en laxkotlett. Bred ut såsen och servera med ris, lime och paprika. Väldigt enkelt och väldigt gott. Nya Certina DS. Rimfritt safirglas. Extra stötskyddad och vattentätt till 100 meter. Hos Stjärnumakarna. Alltid med all riskförsäkring och riksgaranti. En del platser i mellersta norra Norrland har det kommit snö idag. Och ett lågtryck med sitt regnområde är på väg norrut över Finland och Baltikum här. Och de där molnen, de tog sig en sväng in över Gotland också under dagen. Och nu i natt så drar de där molnen österut och kommer troligen inte in över Sverige. I Götaland och Svealand blir det ganska så klart väder och lokal frost i inlandet senare i natt. I norr blir det lite mer moln och en del snöbyar i de nordligaste delarna. Och imorgon bitti fortfarande en del moln i norr. På flera håll i södra Sverige däremot så börjar dagen med rätt så soligt väder. Och det där lågtrycket över Baltikum, det gör att vinden, den blåser frisk nordlig här vid ostkusten. Mitt på dagen så avtar den nordliga vinden något. Det blir mest klart i landets södra halva och lite högre temperatur än vad vi har haft idag. Men i norra Norrland där ligger molnen kvar och det blir också rätt så kyligt. Och vädret det hinner inte ändras så mycket till kvällen. Det blir mycket moln i norr och i de södra delarna av landet så avslutas också dagen med soligt väder. Söndag sen, ja, pingstdagen och de bästa solchanserna verkar finnas här i Östersjölandskapen. Och ju längre norrut man kommer desto molnigare och desto kyligare blir det. På måndag ostadigt väder ner till någonstans vid norra Svealand. I söder uppehåll och växlande molnighet. Och sen när vi kommer till tisdagen så får vi nog räkna med lite mer ostadigt väder i hela landet. Den där riktiga sommarvärmen den låter vänta på sig. Och som högst så verkar temperaturerna nå sådär en 18 grader i södra Sverige. Ett högtryck ger soligt och varmt väder nere i Medelhavsområdet imorgon. Och den varma luften den strömmar också upp över Svarta havsområdet och södra Ryssland. Och i gränsområdet till den kyligare luften finns det regnmoln som rör sig upp över östra Finland här alltså. Och riktigt kyligt är det också borta i Västeuropa just nu. Och det där lågtrycket som ligger där ute över brittiska öarna, det verkar i alla fall inte hota pingstvädret här i södra Sverige. Men jag är tillbaka imorgon så får vi se hur det blir med den saken. Hej då!